Då ser du en telefon. Speciellt för det enda målet. Ja. Det var det jag sa. Det var det jag sa. Det var jag då. Det var jag sa då. Fortare än 80 mål, jag tror. Åker den här fortare varv jag gör den. Då går den och bultarna så sprutar det. Jag ser inte ut som att det är helt demolerat, så att säga. Det är två sådana här råstår. Ja, men... Ja, det är det.
elan, tändmodulen och plansyren. Ja, jag har en form av stående. Det är en bra liten app. Det var det hur? Ja. Det är väldigt.